Då ska jag hälsa er hjärtligt välkomna till en minikonsert i Fine Fallnäs kyrka. Det blåser gott här på Karmön idag och det kan vi faktiskt höra här inne. Så gott blåser det faktiskt. Jag ska börja med ett stycke av Johannes Brahms. Stycke komponerat helt i slutet av hans liv. Det är melankolsk men innehåller också lyse glimt. Det är intermezzo i h-moll, opus 119, nummer 1. Avopert skrev sitt styck Fratres brødre i 1980. Det finnes mange versioner for forskjellige besetninger, og i dag blir det for fiolin og piano og litt vind ut av Fallnes kirke. Dette er ganske spesielt å spille, og det oppstår en atmosfære av meditasjon og en slags kosmisk pust i den. Thank you.
Mm.